vad är det väl vi söker om inte det stora okända, sa Gunnar Ekelöf. Och Erik var ju en sökare hela sitt liv. Han började redan i ungdomen, när han var barn eller 18-19 år, så säger han att han skulle vilja måla drömtavlor, drömda i vaket tillstånd. Så han hade någon sorts surrealism inom sig. Han var fantast, han var visionär. Och han var egentligen inte, det är klart han ritade maskiner på verkstadsbolaget som de stavade med ä, för det verkade att gå dit. Och så att han hade liksom båda de där, både geometriken och surrealismen inom sig. Han ville måla inre rymder och så vidare. Och det är klart att när de kommer hit så är det ju lite grann guppeligupp, skutteliskutt med de här tavlorna. Där han var också förresten en duktig höjdhoppare. Nej, längdhoppare var det. Ja. Och det går från det ena till det andra. Man kan inte se övergångarna här. Därför det är 7 decennier på bara ett 20-tal tavlor. Så hur ska det kunna gå till? Men jag kan ju bara nämna hastigt att under 20-talet då kom han ju fram till Leger. Han blev ju kubist och han var alltså naturligtvis ville måla stora saker, morala grejer som Leger längtade efter. Leger ville ju ha konsten ut till folket, han ville ha upp det på stora husfasader, och Erik han längtade också efter det, så att när han inte plötsligt hade några pengar längre och höll på att svälta ihjäl efter att ha ställt ut med Karlsund och Leger och Franziska Clausen på Maison Bateau i oktober 1924, ja, så skriver han hem efter pengar för att resa hem. Och han går direkt och köper biljett naturligtvis till Florens, och det blir inte mecenaterna så glada för. Och där lär han sig av Giotto och Cimabue, och han tänker alltså att han ska bli moralmålare helt enkelt. Det är väldigt svårt det här ljuset, men jag får ställa mig här borta, jag klarar inte det. Sen händer det ju alltså, han naturligtvis besöker Mondrian med Karlsund. Han kommer tillbaka till Paris i början av 1927. Han jobbar åt Leger. Och naturligtvis Karlsson är ju inne på konkretismen. Erik får ställa ut med Cercle Carré. Han får ställa ut med i Karlssons Stockholms utställning, nämligen konkretistfiaskot. För det var ju, Sverige var inte mogen för att ta emot sånt på den tiden. Men det är klart, de gör oerhört mycket konkretism just vid de åren, 1927-30. Sen kommer ju krigerkraschen och krisen och allt detta. Och det är naturligtvis ingen människa köper konst längre. Och de känner det finns inga beställningar heller på några monumentalverk. Ja, vad händer? De går till surrealismen, de dyker ner i drömmen, i det omedvetna, de går till Freud. Och det är lite roligt det där med André Breton som startade den första surrealismen, alltså den litterära surrealismen 1924. Han ville ju använda det undermedvetna för att få fram alla galenskaper hos människor. L'amour fou och le merveilleux, medan Freud han försökte bota folk som blev anständiga igen. Så det var lite skillnad. Men i alla fall, Erik kastar sig in i surrealismen. Men innan dess så tänkte jag skulle gå och berätta lite om de här tavlan som är gjord 1929. Och det var då, och likadant de här, det var då han träffade min mamma. Och ibland när han höll på med kubismen så sa han, jag höll på att dö av torka. Och så kom min mamma som är en förtjusande, sensibel målarinna. Inte ett dugg nyskapande, men gör väldigt vackra saker. Och Erik sätter sig på skolbänken minsann. Han går ut i naturen, studerar valörer, nyanser i naturen. Och han börjar ondulera formerna på ett annat sätt. Och det här är när Erik ligger på sjukhus i tyfoidfeber 1929 och 28. Och min mamma kommer upp med en bukett rosor, och då svävar ju inspirationen som duvar rakt ner
till dem. Och det var ju, då friade min mamma till pappa. Ja, och detta var, de gifte sig 1 februari 1929. Och han började alltså, som sagt, ondulera formen. Det kom in någonting helt annat. Och han började närma sig surrealismen också. Därför att han hade mött André Breton, Max Ernst hade han sett, Dalí, Tanguy, alla dessa. Han skickade hem kataloger till sina vänner i Halmstad. Och det är klart att det smyger sig in, alltså surrealismen. Det ser ni inte här, därför att här är liksom bom. Men ni ser det på Valdemarsudde, där kan ni följa hela linjen. Men här är det ändå lite roliga nedslag här, tycker jag. Som sagt, de här är det ju återigen handsken som så småningom svävar upp i rymden när han har fått nog av konkretism. Och så går ju surrealisttiden naturligtvis. Danmark blev ockuperat, han flyttade till Danmark och det gjorde din pappa också, Erik Rate. Och det var faktiskt med sorg i hjärtat som de flyttade, både min pappa och din, det vet jag. Och Erik flyttade till Köpenhamn, sällade sig till de danska surrealisterna, och Danmark blev ockuperad av tyskarna. Han ställer ut med Freddy och Bjerke Petersen och gör ett nyporträtt av Hitler som ni kan se där på Valdemarsudde. Och det är klart att han blir svartlistad. De blev svartlistade hela högen, som fick smyga sig upp och plocka ner grejerna för att det inte skulle bli konfiskerad konst. Ja, så småningom tvingas han ju iväg. Han är ju svartlistad, han tvingas iväg till Sverige. Han kan inte vara kvar, han får den ena varningen efter den andra. Och så småningom flyttar mamma och jag också över innan kriget är slut. Och så blir det naturmåleri en del. Han försöker kasta sig bort från allt sån här omåleriskt, icke-måleriskt påhäng. Han studerar naturen. Exet kommer ner, de blir en hel koloni som dansar på bordet och festar, och jag vet inte var de fick allt vinet ifrån på den tiden, men de festade våldsamt och sen ner i havet för att bli nyktra och så ut i naturen och måla. Och så kom det någon med en ringklocka och så kröp alla ut ur buskarna och så samlades de till en fika och sen fortsatte de att måla, och så var det på kvällen festades det igen. Och mycket poesi, mycket kamratskap, väldigt underbart tror jag. Men då släpper de surrealismen för att de orkar inte hålla på att vandra i det inre som surrealismen var ju, och bara sina inre labyrinter. Men jag tänkte att jag skulle förklara vad Erik var väldigt viktigt för hela hans konst, och det är det han sa, att du kan aldrig döma en människa och säga hon är sån och sån, utan hon är en hel labyrint av motsättningar inom sig. Och det var dessa inre resor som surrealisterna gjorde, och de sammanvävde ofta flera olika rymder, och det kan man se hur han har byggt upp. Man kan se det i de senare grejerna, även tidigt, alltså att dagen genom natten till exempel, och andra målningar. Men ni kan lägga märke till att det finns väldigt många olika rymder, att dag och natt är samtidigt, att motsättningarna är samtidigt. Och Erik var ju han var ju full av motsatser själv. Han var en intuitiv, sensuell, han kunde vara också kyligt intellektuell, han var som sagt kubist och surrealist, han var allting på en gång, han försökte samsa allt det här, och man märker att han har jobbat med att sammanfoga saker och ting och smälta samman motsatserna, alltid bygga på kontraster. Sen under 50-talet så blir det lite grann, då kommer religionen in, för att efter det hemska kriget så måste de ha någonting större utanför sig själv och dyrka. Och Erik var lite av mystiker. Han var ju ateist som ung, men han var ändå mystiker på något. Han drogs till det stora okända, som Gurran Rekelöf sa, och det är hela tiden det han söker alltså. 60-talet då blir det experiment med grus i konsten, och han gör vrakreliefer och strandfynd och stora målningar. Och så återknyter han plötsligt, ni vet, i kalla kriget,
det är atomhotet, det är allting sånt, och han plötsligt återknyter han till sin forna surrealism. Alltså 30-talssurrealismen. Men nu uppfinner han nya myter. Han blandar gammal grekisk mytologi med kristen mytologi och allting. Och plötsligt så blir han också engagerad under 50-talet redan i den nya sakrala konsten. Alltså att förnya den. Det skulle inte vara en massa gips-Jesus eller tvåliga helgon i kyrkorna längre, utan det skulle vara modern konst. Det var Leger som uppmuntrar honom och Matisse som uppmuntrar honom till detta. Men som sagt, 60-talet är ny surrealism, och jag kan bara berätta lite hastigt att den 18 november 1964 så åker Erik till Stockholm och han tittar på Fernand Legers stora utställning på Moderna museet. Han skulle åka tillbaka den 20, får uppskov därför han blir bortbjuden den 20, åker hem den 21. Den 20 startar planet, alla dör, och Erik säger jag har fått förlängd permission, jag får leva lite längre, säger han. Och då plötsligt kommer kvinnogestalterna, och där är ett par erotiska saker där uppe, dag och natt, och det kommer in floder och berg förvandlas till vilande kvinnogestalter, och där är mycket sånt under hela 60-talet. Samtidigt som där är sökaren som den sista människan under atombomben som exploderar, och sådana grejer, väldigt engagemang i miljöförstöring och sådana grejer. Så att det är en blandning alltså. Och sen 1971 så är han i Bretagne, och där förlorar han ett barnbarn som han var väldigt fästad vid. Hon var bara 11 år gammal. Hon rider på en häst, och sadeln, de hade inte satt fast sadeln ordentligt, så hon ramlar ner och får en spark i mjälten och dör efter en halvtimme bara. Och då hade Erik svårt att överleva, och då säger han nu för att överleva för sorgen så ska jag ge ut så mycket ljus jag kan. Bort med det där morbida, syndafloder och alla de där sakerna. Jag vill ha mer av ljus, hopp, kärlek, uppståndelse i mina... Och han gör materiens uppståndelse, plötsligt flyger klippor genom rymden, och materien blir tyngdlös, och det är de där aha-upplevelserna som man får kanske när man blir blixtförälskad, eller när man överhuvudtaget kanske är med om någonting, får stark inspiration. Om här är konstnärer här som känner detta, och så bara lyfter det så här. Och det finns ju lite av det, där finns i den bilden där borta, flyger klipporna upp, och ni kan säkert hitta lite av varje om ni tittar på det. Där är också en målning där uppe som har med Katarinas, alltså just detta att ge ut så mycket ljus och hopp och glädje han kunde. Sen är det klart att man får ju vara ärlig och säga att ibland så vävs det in, det är ungefär som stämmorna i en symfoni. Det väver samman glädje och erotik och extas. Han älskar förresten rymdfärder. Det är många rymdfärder som man ser på också i Valdemarsudde. Och detta vävs ändå samman med några understämmer av sorg och smärta och död. Det finns alltså under det, men de dominerar aldrig, och även när det är svåra saker så är det alltid någon sorts hopp och ljus som segrar i hans målningar. Och det är väl det ni får titta på här, även om det är så mycket olika decennier. Men som sagt, jag tackar er så mycket att ni har